hoppar ut, fick spets ganska enkelt då, och sen fick köra taktiklopp, körde 21,5 första tusen och vann lätt just före SS Quick. Och de är iväg. Ettöl Spender satsar för fullt där in, och så försöker då SS Quick ut i banan, och precis som vi förutsåg så är det vild körning om ledningen. Då Spender med otroligt startsnabbe Sundberg tycker jag har avgjort det här, men Kenneth Smith där har väl inte riktigt bestämt det. Vad ska jag hitta på? Han kryper ner i rygg där, tror jag. Jo, det gör han. Han eller ligger och kör lite halvspår. Galopp i första kurvan för fyra Master Free. Och det var alltså favoriten ett Earl Spender som tog hand om ledningen från start. Mycket snabbt fram i banan kommer då nummer 12 QVE som från 20 meters tillägg försökte nästan ladda för att överraska ledaren som har inlett första 500 meterna på 1.18,1. Och då har Åke Sundberg med favoriten ett Earl Spender fångat upp nummer 12 QVE snett utvändigt, och så då nummer 3 SS Quick som har krupit ner i ryggen på ledaren. Som andra häst i andra spåren, intressant häst, och där sitter nummer 2 Corona Zephyr med svartledde Karl-Erik Lind. Ja, Corona Zephyr hade tydligen magproblem senast hon startade, men har sett bättre ut idag. Kalle Lindholm sa före start också att hon kändes bättre. Men vi har ju de två favoriterna här i ledningen nu, och tempot är lite högre. Gick 18,5 drygt någonstans första fem, och vad gick 1019 gick. Förra veckan fick Earl Spender hållas 21,5, men det är fortfarande ingen fart på det. 19,2 första varvet, och då ska vi alltså veta att 12 QVE från 20 meters tillägg har öppnat betydligt snabbare. De är ute på sista rundan på väg hem, 900 meter kvar till mål. Ett Earl Spender under press från 12 QVE, så öppnas en behaglig lucka där för 3 SS Quick när 2 Corona Zephyr inte kunde vara med i tempoväxlingen. Jag tittar också bakåt i fältet och försöker hitta någonting, men det ser ut som de första kommer att göra upp om det här. Tufft tryck nu på ledaren från 12 QVE, och där får ju andrahandsfavoriten 3 SS Quick mycket gratis. Det var galopp där för 6 Speedy Kalle. Nu ska det avgöras, Uno. Ja, det här blir spännande att se om verkligen Earl Spender håller hela vägen nu. Den får väldigt tryck av QVE. Kan hon komma bakifrån? Ja, SS Quick ligger där. Och nummer 9 Kings Pride som också är på gång i spåren. Jag tycker att favoriten redan nu har gett upp när mindre än 300 meter återstår. De har bara upploppet kvar, och det är ett Earl Spender nu slagen av 12 QVE. Så är det nummer 3 SS Quick som försöker mitt i banan. Bakom dem en jätterysare 5 Hotshot McLean. 3 SS Quick just nu, men det tar emot för honom. Invändigt kommer 5 Hotshot McLean. En braksensation är på gång här. Där 5 Hotshot McLean vinner racet. Det där är nästan en 90-åtsare. Och så här gick det till. 12 QVE har tryckt sönder favoriten 1 Earl Spender. 3 SS Quick visar sig vara en ohedlig typ även den här gången. Och så kommer smygkörda 5 Hotshot McLean mellan hästar och vinner ju till slut faktiskt ganska lätt med Roger Johansson i sulken. In fyraåring. Andrahandsfavoriten har också nummer 3 här faktiskt. Det är en norsk häst som heter Expressund. Körs av intressant norsk lärlingen Lars Kolle. Vad vet du om Expressund, Uno? Ingenting alls egentligen. Det är första starten som Expressund gör i Sverige, så det är intressant att följa den. Galopp från start för Mr. BJ. Galopp också från 20 volten för nummer 11 Vesterbo Chief. Och så slungar sig även 4 Made of Sark i galopp. Övriga är feltfria, och det är favoriten nummer 1 Ivory Hornline som lite överraskande behöll ledningen från sitt innerspår. Får utvändigt 7 Bowlers Dynamite. Där tittar ju Roger Malmqvist här neråt och försöker komma ner i banan och hitta en lucka och krypa ner i. Men där sitter ju redan 6 Universal Harmony, bit och blå kusk Håkan Eriksson. Det är favoriten 1 Ivory Hornline, en fin fyraåring som kommer upp till första 500 meterna där, och de har öppnats på 1.16,2. Jag kanske sticker ut huvudet nu, men jag tror att Ivory Hornline nummer 1 blir mycket svårslagen när han fick behålla ledningen. Ja, om han går felfritt hela loppet igenom. Senast hade han dubbla galopper, och de kan komma precis när som helst som det verkar, så att vi får se. Men det är bra kapacitet i hästen. Från kön attackerade tidigt nummer 15 BGS vit och gröna Johanni Partanen, och så småningom lär väl 15 BGS Sorro landa utvändigt om ledande nummer 1 Ivory Hornline. Som trea i tredje spår, där sitter norrmannen 3 Express Sund med Lars Kolle. Man har öppnat första varvet efter 1.17,2. Då har vi också haft galopp i kön för nummer 13 Fine Game som är borta.
ger sig ut på sista rundan då. Attack för nya sådan från 10 Junior Next. Torben Jansson i hästägardresser, vit med grönt märke på ryggen. Bakom 10 Junior Next smyger fint ni också 14 Great Surprise med Karl-Erik Lindblom. Så ser det ut när de är på väg ut på sista långsidan. 700 meter återstår i kamppositionerna. Ett Ivory Hornline med 15 BGS och utvändigt ryggledaren 6 Universal Harmony. Som andra häst i andra spår 7 Bowlers Dynamite. Nu ska det avgöras. Ja, Forsgren sitter också med nummer 9 Kalita Grace. Tredje par, ja det blir fjärde par utvändigt, tredje spår där. Får se mycket den kan till slut. De är inne i sista kurvan, då galopperar 10 Junior Next och är borta. 400 meters pålen passeras och Stig och Johansson ser ut som en rund miljon med Ivory Hornline som där får klart för sig att nu är upplopp, så sträcker han på sig lite till längre på steget, så galopperar 6 Universal Harmony och han är totalt ensam i loppet, den är Ivory Hornline, när bara 200 meter återstår. Det är en fyraårig häst som förra veckan försökte kvala in till Derbyt semifinalen men som då galopperade. Men idag stämmer det bättre för denna knappa treåtsare som, om man visar sån här form i framtiden, definitivt duger en bit upp i klasserna. Han avslutar sista varvet 1.15,5 och är totalt överlägsen. Stig och Johansson. Granna här så kan det mycket väl bli utdelning på fyra rätten sån här dag. Så släng inte era kuponger utan spara dem och se vad som händer. Nummer 9 Nordic Pershing är struken. Turordningen har din nederkant. Första reserv, alltså 13 Call It Gold. Därefter 4 My Tango. En av två Persinen hästar i detta lopp. My Tango som är favorit och körs av Åke Sundberg. Och de är iväg. Och ni såg att My Tango tog dumma sig lite i volten och tappade starten och missade den ledning som alla trodde att hon skulle få. Galopp istället för 2 Magic Lightning som är borta. Nu körs de ledningen mellan ett Mr. Chugacane och blickstartande 6 Franco Brodde. Lärlingskörda sitter Christian Gustafsson. De verkligen laddar för ledningen och där mitt i första kurvan så övertar 6 Franco Brodde. Har alltså ett Mr. Chugacane i ryggen. Där bakom som trea på innerspår 8 Agassi Bob. Svartkust Per Lennarsson. Det är Jocko Persinens andra häst i loppet. My Tango har hamnat illa till mitt i fältet och måste forceras framåt för att försöka hitta en position. Samtidigt som vi noterar att första 500 meter har öppnats efter snabba 1.16,3 om nummer 1 Mr. Chugacane glider ut och övertar ledningen och 4 My Tango är på väg, kommer att få gå en väldigt tung väg utanpå ledaren. Ja, jag tror ju inte att Håkan Eriksson släpper med Mr. Chugacane som ju var oerhört nära att vinna ett riksfemlopp efter galopp för 3 veckor sedan. Knappa 6-åtsaren 1 Mr. Chugacane körs av blå vit kusk. Håkan Eriksson har nu 4 My Tango utvändigt Åke Sundberg i ryggen på ledaren. Där han alltså värmlänningen 6 Franco Brodde Christian Gustafsson och där bakom som andra häst i andra spår, andra par utvändigt Persinens andra häst 8 Agassi Bob. Han har börjat första varvet 1.18,6 och därmed fick alltså ledaren lugna ner tempot rejält. Ja, det här är ganska ovisst, men Mr. Chugacane, om han skulle hålla sig på benen här så är det mycket möjligt att han kan klara av att vinna ett sånt här lopp. 850 meter från mål. Jag tror vi ska leta efter tänkbara hot från kön därför att det är vassa hästar som står med 20 meters tillägg. Första attacken kommer från 10 Carib Soul som drar med sig ryggen fina 14 Gin Suter. Bakom Gin Suter loppets andrahands favorit nummer 13 Call It Gold som körs av Stig och Johansson. De har 600 meter kvar nu. Mr. Chugacane ser ju rysligt fin ut där framme medan My Tango har problem utvändigt om ledaren. Så också Per Lennarsson glidit ut ett spår i banan med 8 Agassi Bob. Däremot så kastar 6 Franco Brodde in handduken. 400 meters pålen passeras, de är på väg hem mitt i sista kurvan. Nu är Mr. Chugacane fortfarande med lite grepp. Så är det full attack då från Persinens 8 Agassi Bob. Där bakom också bra gåendes 10 Carib Soul. Det är nu det ska avgöras, nu ska segercheckarna skrivas ut. Här kommer de. Nummer 1 Mr. Chugacane har greppet, så försöker 8 Agassi Bob ut i banan. Per Lennarsson tittar sig ut, men han har fortfarande inte slagit ledaren. Och han kommer inte att göra det heller. För det här har Håkan Hockey Eriksson från Eskilstuna vunnit. Hans häst heter Mr. Chugacane och rätt siffra ska vara 1. Konkurrenten, nu ska det lösa sig Uno. Ja, hon har kommit väldigt långt efter vingen och hinner inte fram. Blir långt efter när starten går här nu. Tappar 20 meter direkt. A Giant Rhythm dummare sig, galopperade innan startbilen hade fått riktig fart och tappade väldigt mycket mark.
Galopp långt ut i banan för 12 Enox Domina som är borta. Galopp in i banan för 3 Goodness Gracious som definitivt är väck. 6 Rikstens Cognac blickstartade, tog emot 7 Felicity där Åke Sundberg snabbt inser att det går inte att komma förbi Rikstens Cognac utan jag tar ryggen. Och så tar han sig ner i ryggen på Rikstens Cognac medan vi hittar 2 Mac 1 som 3 på innerspår. Giant Rhythm har tappat massor och sitter 4:e från slutet samtidigt som han passerar halvare på 1:11,6. Här är Giant Rhythm illa ute. Ja, 50 par utvändigt. Det blir väldigt långt fram och det är sprinterlopp. Men Giant Rhythm har en väldig speed och har vunnit lopp med 10 längder och sånt där. Så visst finns det kapacitet. Ja, jag såg det loppet och hon kan röra på sig den här tjejen Giant Rhythm. Det kan för övrigt Helena Johansson också göra. De sitter nu näst sist i andra spår. Har bara 3 Goodness Gracious bakom sig. Där invändigt också 12 Enox Domina som båda de två är galopp. Man är ute på sista långsidan då med 6 Rikstens Cognac. En riktig rysare i ledningen har utvändigt 5 Twigs Amadeus. Då tycker jag att Helena Andersson går upp för Giant Rhythm. Samtidigt som han passerar första varv på 1:15,0 så gör omgångens mest sträckade häst bort sig och nu är det bädda för en rejäl skräll. Nu kan det faktiskt bli en sån skräll att vi får utdelning på 4 rätt som vi tippade förut att det kunde bli. 6 Rikstens Cognac i ledningen har 5 Twigs Amadeus utvändigt på gång i tredje spår. Nummer 4 Rex RS bakom det är nummer 8 Good Winner som sticker fram huvudet. Stig och Johansson tittar sig omkring, tycker att det här känns bra just nu. Allra längst bak Giant Rhythm, men hon kan väl inte nå fram. Hon är väl inte så fantastisk va? Upploppsklockan har ringt, det är bara en liten bit kvar. Erik Svensson sitter på leken med 5 Twigs Amadeus. Han har kontroll på det just nu till banan, försöker 8 Good Winner. En 16-åtsare på väg hem. Ja då, det blir seger för 5 Twigs Amadeus. Kusken heter Erik Svensson. Det loppet åt Radiosporten. Boett vann med från ledning från start till mål med Per Sundberg. Mycket snygg häst var det, Boett. Han var vacker. Är en annan snygg häst. Favoriten 5 Galant Brix körs av blå och röd kust Torbjörn Jansson. Galant Brix med ett riktigt spjut från start. Det skulle förvåna om han bommar ledningen från sitt gynnsamma utgångsläge. De är iväg. Starten har gått och blixtrande snabbt första biten. 5 Galant Brix favoriten som dyker till ledningen. Får i sin rygg 2 pilotfarming. Där finns också finländaren 7 Askaja med i svart och gul kusk i bra läge i andra spår. Snabbt fram i spåren hästen som gör utdelning på 4 rätt. Nummer 12 Quick Mail som landar snett bakom ledaren. Men kommer att bli avlöst om en stund av nummer 8 Ali Meldgård. Vit kusk i en frick som är på gång och måste avancera. Man kommer upp till 500 meter och passerar 500 spålen på en 16,5. Då är också galopp för 12 Quick Mail som lärlingen Stefan Olsson tar ut i banan snyggt och den hästen är borta. Men titta nu på ledaren Hanske. Galant Brick har sänkt tempot kraftigt och får faktiskt nu gömma en bra bit av det här loppet. Mycket måttligt tempo här nu med förledaren 5 Galant Brick som i ryggen alltså har 2 pilotfarming fram snett bakom vinnerledaren då. Nummer 8 Ali Meldgård, duktig dansk. Duktige dansken Ali Meldgård har i sin rygg den duktige finländaren 7 Askaja med Juni Varamäki. Norrmannen då, nummer 9 Master Toy, han sitter 3:a från slutet. Har alltså en svår position när man har passerat första varvet på 1:19 drygt, inget tempo alls. Den här Master Toy är ju intressant, anses vara Norges bästa 3-åring men ligger ju långt bak i fältet nu. Har 50 par utvändigt. Han måste få svårt nu köhästarna att plocka in någonting på ledaren. Nummer 5 Galant Brix som verkligen kan flytta på sig, definitivt en av årgångstopparna. Ni kan positionerna, 5 Galant Brix i ledningen har i ryggen 2 pilotfarming utvändigt om ledaren 8 Ali Meldgård. Som 3:a på innerspår 3 Global Life tillsammans med 7 Askaja, då kommer attackerna. Det är vinnaren av svensk uppföljningslöpning förra året, Bonjos nummer 6 som ger sig iväg först. Har i sin rygg nummer 11 King Bellet där bakom norrmannen 9 Master Toy. Men nu är det helt annat tempo på det loppet. Man passerar 500 meters spåren där, är på väg hem. In i kurvan då, 5 Galant Brick i bra stil. Nu går det fort Uno. Ja, och det börjar ebba ut tror jag lite grann för King Bell. Annars hade det varit kunnat bli 4,3 miljoner till 2 vinnare. Galopp för 2 pilotfarming. De har det jobbigt nu där bak i det hårda tempot när upploppsklockan ringer för 5 Galant Brick. Han har stuckit ifrån dem. Visserligen försöker Bonjos ut i banan, men Torbjörn Jansson...